i handsköt lilla kråkan. Åh, han tog den lilla kråkan. Silseline, valseline, silline. Han tog den lilla kråkan. Här bor han. Åh, han steg till lilla kråkan. Silseline, valseline, silline. Han steg till lilla kråkan. I smör. Och salt. Jaha, ja. Men. Och lakris och rot. Peppar, vad gott. Han åt den lilla gråkan. Simseline, babseline, sille dig. Han åt den lilla gråkan. Tack ska ni ha, gott folk. Ja, vi skulle gärna sjunga fler trudelutter, men det är så att Rasmus och jag, vi har lovat en bondmora här borta att vi ska hugga lite ved åt henne. Ja, så vi ska få oss lite mat sen. Ja, och inte gick det bra med någon trudelutt istället. Nej, hon klarade sig bra utan någon trudelutt, sa hon. Du, den bondmoran, hon var hård som sten. Åh, jag tycker om det, Oskar. Hugga vi! Om man ändå kunde få se matsedeln först! Men du bestämde riktigt lat också. Ja, när det kommer till arbete, då är jag nöjd med lite. Men, är det aldrig någon som felat ge ett riktigt jobb då? Jo, det har hänt. Men för det mesta är folk snälla mot mig. Ja, du förstår, ibland, då vill jag arbeta. Och arbete är något rent okristligt. Ja, då hugger jag så vedtränad och bara yr i luften. Ja, folk. De törs inte komma i närheten. Jag får sätta upp en skylt. Varning för flygande. Vet du det? Nej. Men ibland. Då vill jag inte arbeta alls. Men folk. De har visst fått för sig att man måste arbeta jämt. Det kan inte jag få in i min arma skalle. Nej. Det kunde inte heller jag få in i min arma skalle. Jag var på Västerhaga. Få in det i din arma skalle nu då. Här, och så bort till traven. Hej och ho, och jobba på. Det är mina tag det. Nej, nu tar vi oss allt en trudelutt till. Så får bondkärringen säga vad hon vill. Den lille late åttan, han skulle hugga vid. Men åttan plockar kottar, det var bekvämare. Du lilla barn som hugger vid, som konstig ved du kommer med. Samma lille åttan, som skulle hugga vid. Var det bra? Ja, fast jag är lite trött i benen. Jag är inte så van med att gå på luffen än. Nej, någon riktigt utlärd luffare, det blir man lite nysande. Men du går över! Sabon och kör dig skönt! Du, det sover vi på. Kom! Kom så sätter vi oss och ser på naturskönheten. Vore jag cool, då skulle jag stanna på den här ängen. Och vägra flytta på mig. Egentligen är det konstigt att man inte bara blir på ett ställe utan bara går och går. Hör du, Oskar? Koko! Koko! Den göken är inte klok. Midsommar är över! Då ska vi högveta lite det! Innan i skolan säger det bara skrockat göka med en hök efter midsommar. Bevisa det! Bevisa och bevisa!
du som är Guds att det gör. Du vill inte Guds att det hög efter midsommar. Nej. Nej, det har du rätt i. Inte blir någon hög. Tänk att du är så klok. Nu är det sommar, nu är det sol. Nu är det kofint i hagen. Bli av med dig, då ska du gå allt ha och säga till. Men du kan gå mycket fortare när jag inte är med. Du kan gå flera mil om dagen. Men vi behöver inte trava fram som om vi skulle till världens ände innan kvällen. Du, det räcker så bra om vi kommer dit imorgon. Och förresten så kan jag inte lämna bort. Jag inte vet att du har någon bra form. Vad sitter du där och skrattar då? Jag drömde i natt att jag hade en katt. Jag drömde i natt att jag hade en katt. Det gick på ring. Sitter du där och diktar? Och vet du vad låter katten? Ja, och sorkar hoppas jag. Han åt bara sill och potatis. Han var så söt. Du, kattungar, de äter inte sill och potatis. Jo, min katt gjorde det i alla fall. Tänk, jag drömde i natt att jag hade en katt. Och han åt bara sill och potäter. Du får trot om du vill, men potäter och sill, det är just vad små kattungar äter. Oskar, du är nära på en visa. Du är bättre upp, det är ju visa. Nu ska vi se. Tänk, jag drömde i natt att jag hade en katt. Och han åt bara sill och potäter. Så att jag kunde springa och stå. Kyssa en 20 flickor i en dra utan att tappa andan. Hejsan, jag är så... Oskar, vi måste ju se iväg fort. Vad nu då, brinner i svansen på oss? Läns, man letar efter dig. Va, mig? Ja, jag hörde i handelsborden. Om du talar om att det skett ett rån. Och sedbärskan är spelat tidigare då. För jag blev rånad, överfallen. Oskar, för vi spiga sagt till länsman att det är du som har rånat överfallet. Jag? Men mig känner du inte ens, och vet ju inte ens vad jag heter. Men, och så tycker de en luffare som spelar handklaver. Har en pojke med sig. När man hade spelat klart kom de in och hotade henne och Fröven med pistol. Och tog Fröven som hade rann hans band. Vad åker när man luffar i det här landet? Vi får ha skulder för allting. Den där pigan är en mara, och hade jag henne här då. Men du, Fru Hedberg, då, vad säger hon? Hon säger ingenting. Det är så att hon ska dö. Hon ligger precis som hon var då. Hjärtat slår bara lite på henne. Doktorn har varit där. Och det är fint som flest. Och kan pigan ljuga bäst hon vill. Och länsman tror förstås vart hon. Vi gör oss iväg, Oskar. Nej, det gör vi så skivingen heller. Jag ska mota in den där pigan i törn hos länsman. Och så ska hon få säga att det var jag. Om hon törs. Ja, för i alla fall en förmildrande omständighet att man är oskyldig. Men... ta det, länsman. Du har själv sagt att du inte tror på luffare. Om du kommer i kurran.
Nej, du har rätt, du har rätt. Stackars för Hedberg som ligger där inte kan säga ett knäpp till mitt försvar. Går vi till länsman, då är det okej. Och den här veckan börjar brasa, så skulle hängas på måndagen. Men du, om vi skulle ta och skriva ett brev till länsman, där vi berättar att pigan ljuger, kan du skriva bra du? Jag är rätt åtminstone. Då får du ta och plita ner ett par rader. Stava sig. Gott folk, lilla mor, hon får allt ha hugga sin sista vetpen. För Rasmus och jag, vi måste iväg och få ett brev till län som han skrivit. Vi ses längs vägen nu. Men, vad ska vi ta vägen sen då, Oskar? Ett säkert ställe. Men vi kan gömma oss ett slag. Adjö med! Adjö! Jag drömde i natt att jag hade en katt.